En korrekt slipad kedja är en förutsättning för bra resultat när man arbetar med kedjesåg. Särskilt viktigt är kedjeslipningen när man jobbar med kedjesågverk. Det har visat sig svårt att få en riktigt bra funktion på klyvkedjor vid handfilning. Jag hör till de som har slutat fila mina klyvkedjor för hand och jag vill gärna dela med mig av mina erfarenheter. Men först lite teori. Här ser vi en sågkedja och det här är skärlänken. Själva skärtanden ser vi här och det är framkanten på den som gör jobbet när man sågar med en kedjesåg. Och här måste det vara riktigt vasst. Skärtanden är belagd med ett mikroskopiskt tunt skikt av krom. Och det är det som utgör den hårda äggen. Materialet övrigt i skärlänken är ohärdat järn. Det har du säkert märkt när du har filat att det är lätt att fila det här materialet. Men kromen, den är hård och där ligger äggen. På den här bilden ser vi en skärlänk som man har sågat ett tag med så att äggen har slitits av lite grann. Och då är det precis rätt tid att slipa eller fila kedjan. Slipa bara lite grann, få fram en vass ägg igen och fortsätt att såga. Det är alltså så här som skärlänken ska se ut i mikroskop när det är dags att fila. Klarar man det, då kommer man att alltid ha vassa kedjor och man kommer att få en väldigt lång livslängd på sin kedja eftersom det krävs så ytterst lite filning för att få den vass igen. Men det här är inte lätt. Det är lätt hänt att man fortsätter att såga sen man har passerat det här kromskiktet. Och då får man en tand som kanske ser ut så här. Här har det slitits bort nu delar även av järnet i skärlänken. Och inte nog med det, utan det har också troligen värmts upp så här. Så att antagligen kan kromet här vara lite skadat. Här en skärlänk som ser ut så här. Nu går det tungt att såga och man får en finkornigare spån och svärdet blir hett. När man nu ska slipa den här, då måste man alltså slipa bort en hel del material. Förhoppningsvis kommer man in på fräscht material igen och kan fortsätta såga. Alltså att behålla äggen i kromskiktet, fila lite ofta, är den stora hemligheten i all kedjeslipning. Ja, så här går det till att slipa en sågkedja med en enkel kedjeslipsmaskin. Jag ska visa nu mer i detalj hur det går till att ställa in maskinen och hur själva slipningen utförs. Det är tre olika inställningar som man gör för att få det här att fungera. Jag kan börja med skärvinkeln och det är den vinkel som tanden har när man ser den uppifrån. Eftersom det här är en klyvkedja så ställer jag på exakt 10 grader. För huggarkedjor så lägger man en vinkel på mellan 30 eller kanske 35 grader. Ställer här på 10 grader nu och sätter fast, vrider fast med vredet under. Sen ställer jag in äggvinkeln. Och det är den vinkel som slipskivan går ner i tanden. För klyvkedjor så är en lämplig vinkel här 60 grader. Och den tredje inställningen, den gör man med den här skruven. Här bestämmer man hur djupt skivan ska slipa. För att ställa in hur djupt slipskivan ska gå ner så sänker du skivan med hjälp av ställskruven tills den når tandbotten.
Sen skruvar du tillbaka ett kvartsvarv. Det här är en profilerare. Med den kan du forma slipskivan så att den passar exakt i skärtandens tandbotten. Med några enkla grepp så formar du skivan med den här. Nu åker hörselskydden på. Ska vi se hur det går. Så där, det där är alldeles tillräckligt för att sen kan man prova och se att det verkligen har fungerat så att du får den form du ville ha. Varsågod. Ja, nu är vi i det sista momentet för att ställa in slipmaskinen för slipning. Och det är inställningen av hur mycket slipskivan ska avverka. Det ställs på det här vredet, kan du ställa in exakt hur långt fram eller bak tanden ska vara. Och sen spänns den fast med spaken så här. Man börjar med att mäta in läget på slipskivan utan att den går. Man kan känna då att det tar lite grann mot äggen när man för ner slipskivan och trycker lätt mot äggen. När man tycker att det här känns bra, då kan man spänna fast kedjan och man kan starta maskinen för ett prov. Det där såg bra ut. Det innebär att nu kan vi börja och slipa den här kedjan. Vi har ställt in alla vinklar och vi har ställt in hur djupt skivan ska ta. Och vi har även ställt in hur mycket den ska ta av varje tand. Ja, nu är maskinen inställd och slipningen kan börja. Och det första jag gör då det är att jag markerar första tanden som slipas. Så jag vet när jag har kommit runt hela varvet. Och sen slipar jag nu varannan tand. För att det ska stämma med vinklarna. Ja, då kan slipningen börja. Trycka emot skivan lite grann. Och det är viktigt att man känner att man bara avverkar så lite som möjligt. Man ska aldrig slipa när slipskivan är på väg uppåt. Slipningen ska ske när man trycker ner skivan. Om man låter skivan slipa på uppvägen, då är det risk att man får en råägg. Som lite grann minskar skärpan på kedjan. När man har kommit igång med det här så känns det naturligt att trycka skivan lätt emot tanden. Och ungefär som det här ser ut, då får man vassa kedjor och kedjan räcker väldigt länge. När man avverkar så mycket som jag gör nu, då kan man slipa kedjan ungefär 100 gånger. Ja, där har jag nu den svarta tanden och det innebär att jag har gått varvet runt. Nu är ena sidan av kedjan slipad och det är dags att ställa om för att slipa de skärtänder som är vinklade åt andra hållet. Jag ställer på exakt 10 grader här och fixerar. Flytta fram ett pinnhål, så där, och sen är det dags att slipa. För klyvkedjor som normalt inte är skadade på något sätt utan bara träslö, då räcker det med att man kör ett varv runt. Men för kedjor som är skadade, vilket ofta skogskedjor kan vara, då är det bättre att köra ett par tre varv än att försöka slipa bort alla skador i ett moment.
då har man risk att överhetta tänderna och då blir de inte vassa. Jag har sett exempel på kedjor som man har slipat med maskin så hårt att länken har blivit blåfärgad. Och då har man nästan förstört den kedjan. Den är svår att få vass. Nu är jag framme vid svarta länken och nu är kedjan klar. Nu har jag en riktigt vass klyvkedja här. Den är slipad med stor precision och med liten avverkning på varje tand. Efter att man har slipat kedjan första gången i maskin får man ofta en bättre sågyta än med den alldeles splitternya kedjan. Det beror på att nya kedjor har en aggressivare äggvinkel än den vi rekommenderar för klyvkedjor. Den här kommer att hålla sig vass länge. Och så fort jag märker att den inte skär riktigt bra, då ska den slipas igen. På så sätt så får man en väldigt bra ekonomi på sin kedjesågning.